Så där är jag samtliga på plats. Om jag får säga det själv så tycker jag att det här är kanske den ståtligaste av de gårdar som finns här på Gamlia, Wallmarksgården. Och även runt den här finns det en hel del intressant historiskt att berätta. Ja, det är ju klassisk mark. Det här är ju alltså Gamlia gallerian. Gamlia gallerian? Ja, man byggde den 1959 som ett svar på shopping då från Luleå. Man hade då sett på bild och hur det såg ut. Ja, jag tyckte man var så märkvärdigt. Det var en trappa och en affär och... Så storbonden Jan Gravall från Sike tog ju saken i egna händer och skulle bygga sitt eget Ullared. Ja, och han var ju duktig med snickra så han behövde ju inte några dyra snickare och byggherrar, utan han formade bara handen som en liten kvinna. Han formade Han formade på handen som en liten pil. Som en liten pil? Ja, han var den sista i Västerbotten som förde det. Så, men alltså, han som dog i traditionen nu. Så här? Nej, han formade handen som en liten pil. Jo. Nej. Alltså in med tummen så? Nej, som en liten pil. Ja, men det är precis det du gör. Formade handen som en liten pil. Mm. Så? Som en liten pil. Ja. Då? Ja, han formade handen som en liten pil, okej. Okay. Ja. Västerbottens tradition, eller? Ja. Han var ju den sista, så med honom dog det här ut. Men ja, så han formade handen som en liten pil och så smackade han ihop det här. Det är fantastiskt. Var det bara i Västerbotten man formade handen som en liten pil? Nej, det var hela Sverige. I Jämtland så, när du skulle jaga, då formade du bara handen som en liten pil. Sprang ut, stack den, när du skulle äta grävling, vad det var. Du kanske behövde en ny stuga, du formade bara handen som en liten pil. Får ut, gröt ut en björn, gröt ut en älg, så hade du första kvist, pergola. Formade handen som en pil, så gröt ut en mårt, så hade du pennfack till barnen. Okej, så var det Jämtland. Ja. Hur var det i övriga Sverige då? Ja, i Motala, där hade man ju inga redskap överhuvudtaget. I tänket såg en plog som man behövde. Så man formade ju bara handen som en liten pil. Som en liten pil? Ja, så gjorde man så gott man kunde. I Kobdelis hade man inga pilbågar. Man formade bara handen som en liten pil och så sprang man fram till piltavlan. Det måste blivit många oavgjorda piltävlingar. Ja, jo, det är därför som svenskarna är högerhand. Mm. Jag förstår. Man formade handen som en liten pil. Lite nu och då, i hantverkssyften. Du är tillbaka till handlare Jan Gradvall och Gamlia Galleria. Ja, han byggde här, då formade han som en liten pil. Så var jag klar. Och så, det var många som tyckte, men du, jag var så hem. Det var ju kusligt lik shopping. Ja. Så då försökte man rätta till och få det lite mer västerbottniskt. Då gjorde man den här. Det är vänligare ingång. Ja, men annars så fanns det ju, ja, det var ju de affärerna som vi var med, det var ju inte någon JC och Hemtex, utan det var ju, man kunde ju komma in här då, det var ju mest att sitta och språka kanske med fru Gradvall och få såna kaffe och om hon hade några tjocksockar som hon kunde få för 10, lång kalsong, ta 2, betala för 1. Klassiskt köpknep. Ja. Men man var ju orolig när man skulle smälla upp portarna här. Man tänkte, man hade kravallstaket och alltihop. Man hade utlovat klappgröt till de 100 första. Men, låter ju som bädda som succé. Ja. Men det var ju någon västerbottning som hade några pengar på den tiden. Så de kom ju hit och strosa lite, fönstershoppa och hade ju med sig eget fika. Det var inget att vara osprugrad, va? Så alltså, köpfesten uteblev ju och Jan Gradvall var ju deporterad till Burträsk. Okej, fast å andra sidan, det var kanske precis det Burträskarna behövde. En driftig handlare som Jan Gradvall som kunde sätta lite sprätt på finanserna där. Ja, alltså, det kanske inte var prick den genbanken den behövde, utan... Ja, han kom ju då till Burträsk och ja, fick ju med sig hela bygden och köpa rättigheterna till Kallträskskidan och... Ja, ny start på den, men året efter på så kom ju skivården och sen var han ju bortglömd.
Så det har varit ingen större succé för Burträsk när Jan Gradberg kom. Att det alltid ska vara så. Att det alltid ska vara så. Med det så tar vi och knallar vidare till vårt sista stopp. Sa du Bengt att förra vändan då var det bara folk fatta tidigare att de gick runt. Titta nu. Alltså våran vända, första. Jag tycker det är stor humor. Ska ni få se på gräset här. Vi har kommit fram till hagen. Och jag säger, det är sällan man kan se Job Andersson så exalterad som just nu. Du är väldigt, väldigt förtjust. Kom fram och titta på gräset här. Men du, Job, vad är det som är så speciellt med det här gräset? Ja, gräset är inte härifrån. Nej. Nej. Jag ska börja med att berätta att i Norsjö har man alltid varit först med allt i Västerbotten. Man var först i Västerbotten med ryggsäck, med fågelfolk, med garderob, med personsökare. Mm. Och det är ju klart, det var ju något som var intressant för gamla också. Så de har alltid haft ögonen på Norsjö. Och 1922 så var Norsjö först i Västerbotten med 18-hålsgårdsbana. Mm. Ja. Men säg det, den glädje som var det. Man hann öppet, ha öppet i 3 veckor. Sen kom gamla personalen dit då. Ja, vi ordrar förflyttning då med motiveringen att mitt ärende är någon som mitt spelar 18 hål här. Vi tar hälften och så häver det på gamla. Ja. Och vips, så var det gjort. Så det är därför man bara kan spela 9 hål här på gamla Golf Center. Och så 9 hål på i Norsjö. Det är fantastiskt. Otroligt fascinerande. Apropå på gräset och tillbaka till gräset här. Det är enorma gräsytor som man då har flyttat från Norsjö hit till Umeå. Hur har man brutit sig åt med det? Ja, alltså det billigaste alternativet, det var ju Västerbottens polackerna. Västerbottens dörrmatte. Aj, aj, aj. Det där lät inte riktigt politiskt korrekt, va? Nej. Ja, alltså det är burträskarna. Ja, men så är det den. Den burträskare fyll 14 år så får han sitt första sommarjobb. Och jag är ju bära gräs från Norsjö till Umeå. Och ja, man behöver bara betala hälften av lönen, det vet ju alla. Så det blir billigt. Jag visste inte, det låter inte direkt avtalsenligt med halva lönen, nej. Bara för att du är burträskare. Nej, och facket har ju varit där och försökt. Men ja, vanans makt. Och sen, ja, traktament är inte något som finns i vokabuläret hos en burträskare. Säger det. Ja. Nej, men då sen Norsjöbon har ju alltid varit så konflikträdd och inte velat stöta sig för något. Så, ja, jag var ju öppet, jag var ju bara fritt framför gamla och far dit och råd på oss. Så illa kan det vara för burträskarna? Så jävla illa. Ja. Men det är ju ett väldigt, väldigt fint gräs man har fått hit också. Ja, riktigt fint golfgräs. Man brukar säga att det är ju mest kvalitativa gräset som finns. Ja. Ja, det här är ju handsnidat. Det heter här handsnidat orm. Vad sa du att det var handsnidat orm? Nej, är det det? Jo, man kan se här på baksidan har de, ska man se skarven. Det ser ut som det tycker jag. Ja. Men jag är ju duktig på handsnidat, ja. Okej. Okay. Ja. Någon som har normen.
Det är inte fyrtryck. Nej. Jag är ser den här. Jag kan hantera. Ja, ord. Nej. Inte. Den här ormen stannar där den ska, så att säga. Nej. Var du sur nu? Eller? Nej, jag har inte. Vad är det jag brukar säga? Min kropp är mitt tempel, brukar du säga. Mm. Min kropp är min kropp. Mm. Och din kropp är din kropp. Mm. Och aldrig ska de två världarna förenas. Och det är ju så nära och ändå så långt bort. Visst är det så. Att det kan vara så. Ja. Och det får vara slutord härifrån. Jag ska också passa på att säga det att för er som vill lyssna mer på Job så finns det stolpar utspridda över hela området där man kan lyssna dels på Gamlias mer tillrättalagda information om de här byggnaderna. Sen har vi Jobs något mer mustiga information om byggnader. Man går fram till stolparna så snurrar man på dem 10 sekunder ungefär så kommer de här historierna som finns de inspelade. Stort tack för oss. Tack för att ni gick med oss. Ha en fortsatt bra dag. Tack.